Är det igång? Ja. De som jag spelade i början där. Under ligger tänket. Detta ska inte spela, men om man tänker, har man med sig det tänket, så är det enklare att komma in på bryggan sen som blir. Spela det långsamt en gång också. Den har jag bara liksom. Men jag tänker i bakgrunden. För då har man det, då är det mycket enklare.